Hej och välkommen till FireMix paketöppning. Då ska vi se vad det har kommit för paket idag. Ett litet sådant har det kommit. Och det är alltid lika kul att få paket. Ärligt talat så älskar jag att få paket. Kan det vara för någonting? Vi får se. Vad kommer det denna gången? Ah. Såna här. Till telefonen. Hur de här? Oj! De här alltså. Det är små magneter. Som man kan ladda telefonen lättare så här. Sidan och du stoppar den. Detta är en USB-C. Den här modellen. Men det finns det andra med. Så istället för att hålla på och fnatta en sån här ut in ur jacket i telefonen. Till slut så tar man bara sönder det. Så stoppar man in en sån med magnet och så laddar man den. Det är mycket enklare. Hej på er!